Välkommen till geovloggen. Idag har jag tagit mig strax utanför Motala som vi har i bakgrunden. Jag måste säga att det här är en väldigt fin stad som ligger här vid Vätterns strand. Och vi ska ta en promenad längs med en udde här som ligger utanför staden. Det blir lite olika svårighetsgrader på de här cacherna. Vi börjar här på den skuggiga sidan och sen kommer vi över på den soliga sidan med solnedgången. Det blir en vacker promenad, det kan jag lova er. Så fortsätt titta. Nu är vi framme här vid en ståtlig gran. Nu ska det finnas en cache vid. Jag tycker mig se något grönt här inne. Den var stilig i en gammal burk. En sån här klassisk filmburk ligger loggen i. Jag ska logga den här så ska jag ge mig vidare på den här promenaden. Oh, humla. Ja, vi kommer fram till nästa cache på den här vackra slingan i Motala. Vi ska till en tradd där nere i slänten. Terräng 3 var det. 6 favoritpoäng. Nu sitter jag fast också. Vi ska tillbaka samma väg, va? Jag lämnar äpplet här. Jag har något att hålla. Jag kan hålla mig. Jag ska visa på det här döda trädet där borta. Har du för långt kvar? Jag har telefonen framme. 5 meter här kvar. 4. Ja, du får fortsätta. 3. 3. Ja, det går till det här trädet. Det var inte den lättaste platsen att leta på, men jag hittade den till slut. Oh! Alltså minsta snedsteg och jag ramlar här. Snirrar ni lite bakom min axel så ser ni där nere var jag man. Ja. Får jag inte glömma mitt äpple. Jo då, jag ska hjälpa dig upp. Vi ska fortsätta bort åt det hållet längs med vattenlinjen. Vi får se vad nästa cache bjuder på. Jag tror jag har något här. Hitta en litet rör. Jag tycker faktiskt det är väldigt fint här. Så, vi återställer den. Sen går vi vidare. Aj, sitter fast. Nej, jag sitter tokfast. Jag går här och inga parbuskar här. Nästa cache har vi 220 meter i det hållet. Där har vi också ett labbsteg. Får vi se. Frågan är. Den heter någonting med revet.
Då är vi framme vid nästa. 13 favoritpoäng här, det är ju nice. Kan nollan ha? Enligt min karta är ute i vattnet. Jag bytte till satellitkartan för att få lite lättare referenser att gå på. Då ska vi se om vi ska häråt. Här är en stig också. En klassisk geostig som ledde fram till en burk. Så där då var den loggat. Så tar vi ut en riktning. Det är bra. Och den har vi däråt. Däråt ska vi gå till nästa. 170 meter det hållet. Nej, inte genom vattnet. Jag tänker gå runt. Vi går liksom längs med vattnet. Ser ut som en brygga där borta. Dit ska vi nog. Nu var jag på väg att snubbla. Här går det. Nej, det är taggbuss. Nej, det är taggbuss. Bästa taggbussen här. Otroligt vackert promenadslinga. Det gillas verkligen. Jag gillar väl det här området. Det var fint. Nej, nu fastnar en taggbuske igen. Många taggbuskar är det. Vi ska gå vidare. Fortsätter bort. Ja, men det var allt från denna vackra runda i Motala. Jag kan verkligen rekommendera er till att åka hit till Motala. Det finns mycket fina cacher här. Bland annat det här fina området här utanför Motala. Sen vet jag att det finns fina cacher inne i stan. Man kan ta och gå en promenad längs med Göta kanal som mynnar ut här i Vättern. Jag avslutar den här videon med att logga den här D4 som var gömd en bit bort här. Jag vill ju inte visa vart en sån svår cache kan vara gömd. Så där. Titta, här ligger en liten peng. En 5 krona. Peppar. Kan alltid vara bra att ha med sig. €50 euro. Lägger tillbaka det. Och återställer cashen där borta. Den ska vara. Jag får tacka er för att ni tittade på den här videon. Och ni, prenumerera här nere i hörnet. Släng gärna iväg en kommentar. Det är alltid uppskattat. Eller en tumme upp. Tusen tack igen. Vi hörs snart igen. Hej då! Glöm aldrig att ställa burken precis så som du hittar den.